Jag är ute efter hans haka. Vad händer när jag tar bort handen? Jo, han reser sig. Tack för det. Varsågod. Det här är ett annat sätt att gå in på. Det finns många sätt att göra politiken här inom, men det viktiga är det att jag kajten har så precis lika bra. Kokionage. Går också. Men tränar på att komma in här. Och sen enkelt. Vad kan man goda? Tänk på att flytta på hakan. För då får jag en handbåg i ansiktet. Utan det här är en rörelse. Och om han reagerar tillbaka då försvinner jag. Så stå inte och tycka att jag ska försöka slå tre gånger här. Utan bara gå in. Och backa inte i kastet. Synnerhet inte om de är större och ni är mindre. Han faller bara om han är snäll. Utan känslan ska ju vara... Hans rörelse är ju framåt. Låt dem gå framåt. Stanna honom inte och så backa honom. Åsen säger så någonstans, jag vet inte var det står, men jag har hört det förklarat att endera ska de stå på tå eller också ska de stå på hälarna, annars kan man inte kasta dem i kokio. Står man någon så här så går det inte att kasta. Hur som helst, så kan jag nog tillägga. Givetvis kan man slå undan ben och man kan kasta sig och bryta balanser och så vidare, men mycket lättare om ni har folk stående